Hej Niklas, kul att ses. Idag är både du och jag en bit från fjället. Vi ska prata lite om rennäring i Västjämtland. Ja. Ja. Ja, men det blir bra. Ja. Jag ser det som en viktig del för vår kunskapsspridning och det är bra om jag kan få förmedla en hel del av våra tankar och känslor kring det här. Ja. Vi brukar ju flytta renarna ner till skogen i början på november, slutet på november, antingen till fots eller med transporter, lastbilstransporter, beroende lite på väder till fjälls. Sen har vi ju i bästa fall en bra betesvinter till skogen med kantbevakning hela vintern, dagarna runt. Innan vi flyttar upp till fjälls igen i början av april kan man säga. Slut på mars, början av april, också beroende på väder och snötillgång. Och därefter så är det ju... Då börjar ju vajerna vara känslig. De är i slutskede av sin dräktighetsperiod. Och ska ju kalva då i början på maj helt enkelt. Blir de störd då? En ung vaja ända upp till sån här... tredje, fjärde, femte kalven, hon lämnar den ju handlöst om hon blir skrämd. Så det är ju katastrof. En äldre vaja kanske ändå har förstånd att stanna kvar och göra allt hon kan för att behålla sin kalv. Men det är ju en stor andel unga vajer som fortfarande ska bidra till avelsjorden åt oss renskötare som riskerar att ganska enkelt liksom lämna sina kalvar. Och det kan ju såklart hända med de äldre vajerna också. Det beror ju på vilken störning det är. Men alltså skidåkare som far in i renarna. När älvar och bäckar har gått upp. Det räcker ju med att en ung vaja hoppar över en liten bäck. Och kalven följer efter. Och den drunknar ju direkt. Och det här har jag ju sett många gånger. Och det är klart. Som skidåkare och turist man åker där. Och de flyttas undan lite sakta fint. Inte tänker man på att den här vajan ska hoppa rätt ut i en blöt bäck eller över en älv när hon har en nyfödd kalv efter sig. Men det gör de. Så de är känsliga. Eller känsligheten hos oss när det gäller kalvningen, om vi pratar om den i första hand, då är det ju, ja det kan man väl säga, Jämtlandstriangeln och sen hela vägen upp mot Helax fjällstation. Så det är ju hela området inom den fyrkanten, om vi säger så. Hotfjället inom våran samby, det är ju ett område som idag inte är särskilt känsligt under vårperioden. Där har vi ju inte mycket ren. Det är ju... Vajflocken, den är ju i stort sett inte alls där omkring. Det kan vara lite hanrenar och lösrenar, men det... Där är det ju, ska man in i fjällen så är det ett område som jag rekommenderar. Skulle sätta ihop någon form av arbetsgrupp och hitta, som du säger, här, eventuella sätt att ändra på leddragningen? Ja, det finns ju en arbetsgrupp som jobbar med det. Och den är ju den vi hoppas en hel del på nu. Och sen blir det ju det jag sa också, vi är ju... Alltså vissa grejer måste vi börja dra riktigt jäkla krasst att det här, vi kan inte ha tre stora fjällstationer, fyra uppe i våra fjäll, det går inte. Vi måste få bort någon. Och sen måste vi som andra har sagt i intervjuer, vi måste kunna säga att eller stoppa upp den verksamheten där under de värsta perioderna för oss och sen släppa på andra tider när det är lugnt. Det är ju en del av samverkan i det här området. Men leddragning, en ny leddragning efter byagränserna. Ja, men jag är super, super tacksam att du ställde upp. Ja, men, och jag tyckte att jag fick personligen också jättemycket bra information.